Du borde väl be om ursäkt för dina jävla vänner och säga att du aldrig vill träffa dem. Men istället är du så jävla feg hela tiden att deras åsikt är viktigare. Det... Att de, du ens köper det. Att du ens fortfarande har kontakt med dem. Jag tycker det är sjukt. Jag bad om ursäkt för dig. Jag sa till dig. Jag sa till dem. Du bad om ursäkt för mig. Du bad om ursäkt för mig för hur jag ser ut, eller vadå? Hur fan? Fy fan? Fy fan? Sie ist sehr gut in ihrer Arbeit. Immer pünktlich, immer fleißig. Und privat? Naja, so gut kenne ich sie doch nicht. Was haben Sie gedacht, als Laura Sie angerufen hat? Keine Ahnung. Ich war erschrocken. Besorgt. Ja, so wie ich skulle baka en smörgåstårta. Världens högsta smörgåstårta. Eller menar du kanske världens längsta? Du lovar att sälja 10 000! Du sitter bara här på ditt jävla hittepåkontor med en jävla pajaskostym och tror att det är något. Vad fan har du gjort? Du har tagit hål i fel öra. Du har ju ringen i bögörat. Det har jag inte. Hör du väl? Det är höger som är bögör. Enligt vem? Enligt något som gjorde det. Kanske inte en bög i Västerås, men du är bög i Köping i alla fall. Vad händer om man har hål i båda? Ja, då är man väl bi. Du tycker så jävla synd om dig själv. Det är 5 år sedan. Vad fan ska du med den här till? Vad ska du med den till? Tror att det är mamma som är kvar i den? De kan dra åt helvete. De kan dra åt helvete. Bra. Don't let the fuckers get you down. Alltså, män kallar mig skit hela tiden. Fitta, hora, you name it. Jag heter inte Maria. Jag heter egentligen något annat. Bara en synonym som jag har tagit. Pseudonym. Pseudonym, precis. Synonym, det är något annat. Mm. Vet du om han hade några ovänner? Nej. Det är klart han kunde vara lite strulig och så ibland. Hur då? Eller det var inte alltid han var trogen, men... Eller det var inte jag heller. Men han... Han hade ju lite alla möjliga och... Brydde sig inte riktigt om de var tillsammans med någon eller inte.